Yes, då är vi tillbaka för match nummer 2. Vår co-caster Shmo har valt att gå in och vara kapten för boysen, så att då skickar vi in lagledaren eller klanledaren Maggie Colon på kastarsuppdraget. Yes, Maggie Colon är i huset. Jag var och motionerade lite, det var därför jag inte riktigt kom i tid. Och alla ni Starcraft-nördar som sitter och spenderar timmar av era liv på det här magnifika spelet. Jag rekommenderar som utbildad lärare i hälsa, motionera regelbundet. Och stretcha armarna och göra handledsövningar och sånt, så inte får massa tunnelsyndrom och inte tunnelseende. Stretcha vaderna. Stretcha vaderna, så ni sitter och spänner allt för mycket när ni spelar, för det är ändå rätt så intensivt. I alla fall en CVT på Frozen Temple mellan kompis Wizard och ta Hellhammer. CVT på den här kartan, mannen. Dina tankar? CVT på den här kartan, CVT som matchup älskar jag. Det är verkligen den här mest dynamiska matchupen kan jag tycka. Inte minst Lingbling Mutta mot Bio som vi känner till så väl. Men dock inte i lott, för att Roach Ravager har ju tagit över rätt mycket, även om många spelare försöker hantera Lingbling ändå lite tillbaka, är på väg tillbaka kan jag känna. Börjar sagt att komma tillbaka. Men högst upp i vänstra hörnet har vi vår kära kompis Wizard. Och hans motståndare ner till höger på det frusna templet är då Hellhammer. Hellhammer låter som en väldigt tuff och brutal spelare kan jag tycka. Ja, jag tänker lite på Thor eller något sånt. Oj, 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 det var en liten cancel där. Jag missade den för att min mus ballade ur. Men i alla fall, det var... han cancelar. Displacer den. Det är bra att han ändå ändrar på det, för det kan vara ett ödesdigert misstag ifall det var en liten, vad kan man säga, öppning där för linksen för Wizard väljer att gå aggressivt. Men han väljer inte att gå aggressivt, för att Wizard ser ut som att han kommer att slänga ner en hatch. Nej, en scout! Ja, en scout. Det är helt okej i alla fall. Och en hatch. Och en hatch, absolut. Så att han väljer standard. Ja, man spelar väldigt säkert och det är väldigt klokt att göra det med tanke på att man vill ändå ta en väldigt ekonomisk öppning. Och i och med en ekonomisk öppning så har man inte lika mycket armé och då kan man lätt bli straffad. Så att han kontrollerar så att det är något hot. Han kommer identifiera att det är någon form av reaper-öppning i alla fall, för det var ju en Rexgas från vår talspelare. Precis, så att även helveteshammaren på svenska går ganska standard antagligen som du säger. Kommer det bli en reaper här? Eller så väljer han att gå en marine och sen går han in i väldigt fast factory och start protect. Vi får helt enkelt se, tiden får bevisa det. Det är helt omöjligt att du hade ändå tagit en tidigare gas om man valde att göra det. Det är en reaper på gång från TAR-spelaren. Och Hellhammer vill slänga ner en CC härnäst. Ja, vad tänker han? Det första han kommer göra med sin hammare är att snickra upp en ny CC, och det kommer han har nytta av med tanke på att vår sökspelare har varit ändå en väldigt ekonomisk öppning. Så han måste ju hålla sig kvar i gamet rent ekonomiskt, och det är perfekt med en ny CS på Lowground. Wizard kommer att se det, men han är instängd i alla fall. Så att, Wizard ser ju inte att det är en CS på Lowground. Han har valt att inte gå ner med dronen, även ifall det säger sig själv lite. Han har inte sett så mycket mer main än med dronen, och där kommer ju en Reaper. Och Oblon är på väg, så att... Det känns som att båda spelare öppnar väldigt standard. Båda är beredda lite på vad de ska göra. Det kommer nog inte ske något sådär jättemagnifikt inom de närmaste minuterna här. Utan man får helt enkelt kolla där vid 34 minuter ifall det kommer ner en till hatch från Wizard. Eller man väljer att gå en tuba i salen. Ja, 3 minuter. Det är rätt så viktigt att få ner en hatch kan jag tycka, om man kör Ling Bling i alla fall. Jag vet inte riktigt hur timingen är för Roach Ravager. Jag är inte så familjär med den stilen, men Reapern stängs av väl och kommer inte göra någon skada. Speed är på väg, Double Queen är på väg, Drones är på väg. Han har valt att fortfarande få Workers i gas. Blir någon Roach push kanske? Slänga ner en Roach Warren snart och gör någon Roach Ravager Ling kanske? Ja, det kan mycket väl vara så. Reapern såg ju inte så mycket. Reapern såg bara 2 hatches och inte mycket mer än så. Och helt omedveten om att det kommer links över här, men med bra micro så kommer Hellhammer utan problem att hålla där. Det blir 4 marines och en reaper mot 6 links utan speed, va? Jag tror han går in för tidigt här. Han väntar på speed, men han kommer inte kunna göra allt för mycket. Det är 4 marines nu och en reaper, och granaterna på en reaper är väldigt dryga att handskas med. De gör ändå mycket skada när det är links i få numbers liksom. Ja,
Nu ska vi se om han kan göra någon skada. Han verkar som att han bara vill gå in och poka lite. Och han väljer att, ja, i princip aimova. Och han får ingenting gjort på sina links. Jag tror inte han fick ihjäl någonting. Han förlorade 5 links för ingenting. Visst, det är inte hela världen. Och han har fortfarande en del map-kontroll med 2 links ute på banan. Och lite overlords här och var. Mm. Samtidigt från vår tarspelare så ser vi att Steam startas. Och det indikerar ju på att det blir Bioplay. Ja. Yeah. Och även tanks och medevacs, så det kommer bli väldigt standard med marine tankevacs. Och den stilen tycker jag är sjukt dryg att möta, men väldigt kul att se. Jag tycker den helt klart ska stanna kvar i spelet. Jag hoppas inte den nerfas bort. En tredje går ner för Wizard i alla fall, så att han stannar kvar på det ekonomiska. Han drönar upp sina baser väldigt klokt, och en Roach Warren, så det blir Roach Ravager Link från vår kompisspelare. Ja. Och de här två stilarna är ju står sig väldigt bra mot varandra. Jag kan även känna typ att... Ja. Sjukt mycket resurser bankat hade han. 700-400 när Roach Warren poppade. Han hade kunnat gå en fake third, typ 2-base all in. Mm. I princip. Han har dock identifierat att det är ingen tredje CC på low ground för att ta spelaren. Han är nog lite rädd för vad som kan hända, och en overlord borde ju rulla in här snart. Rulla in och flyga in för att se vad som kan hända. Ja. Det är en väldigt viktig timing att scouta vid 4 minuter senast för att se om det är buy eller inte. Men han har ju, ser i alla fall droppen som är på väg in hans main, men hinner han reagera? Hans armé är ur position. Och det är en tank med denna. Och den sickas upp. Han drar probes, drones. Jag tycker det är helt rätt. Håll tanken uppe i luften. Låt queenen arbeta. Precis. Och den här cliffen här är otroligt enerverande berörd att hantera med drops. För det tar sån tid att springa dit. Och turn kan väldigt lätt switcha mellan main och third, men Hellhammer väljer att inte utnyttja den fördelen för Terran där och går hem igen. Jag gillar Wizards Ling här på Hellhammers tredje. Mm. Att hela tiden se så att kommer den tredje CS eller inte. Och mycket riktigt, här kommer en SCV som stänger ner en tredje. Och vi kommer nog gå in i ett lite mer makroorienterat game. Ja. Och det är en scout i tar Hellhammers fas också. Så nu vet Wizard vilken sorts hammare det är han kommer få möta, och det är en biohammare. Så vi får se hur hård den här släggan kanske till och med, hur den kommer att slå mot Wizard. För att han har ju en liten push nu, och tanks kan ju stänga ner det. Det är 3 tanks, men de är ur position. Det är F2 hela armén upp för att döda en Overseer. Och det öppnar ju också upp för att Wizard kan ta en push i fronten. Men Roach Speed är inte redo, och han har inga Ravagers. De morfar sig nu. Kan han göra någonting? Kan han stänga ner den här naturalen? Ja, som tur är så gick ju inte Wizard hela vägen direkt med sina roaches när F2, eller inte F2, men då kommer han kunna, nej, tredje frågan, det kommer han nog garanterat kunna göra. Det tror jag att han kommer göra, om han väljer att ta den. Han är väldigt backa och tanksen sitjas om. Han har inga piles redo, så att han väljer att backa hela vägen hem, och Hellhammers bas kommer att först överleva, och därmed kan han kunna få in de där resurserna som man så väl behöver från denna basen. Det är lite för mycket respekt där, tycker jag, från vår drögspelare. Visst, det är bättre att göra så än att förlora hela armén självfallet, men jag tror faktiskt att han kan snipa den tredje där, men stund samma, nu får han drona upp sin tredje så han kommer kapp ekonomiskt. Ja, han ligger lite efter i workers, och därmed ligger han också efter i ekonomi. Mules och fler SCVs drar in fler minerals per minut än workers, så att han måste komma i fatt i sina drones, och därmed drar han upp sin tredje så kvickt som möjligt, och därmed, och därefter tar sin fjärde. Hans infestation pit är på väg, så kanske blir infestors för att stänga ner och kunna utnyttja, köra den här kommer, du vet, infestor bile. Men det kan också vara att han rushar Hive och Ultras. Och Hiven ser ut som var valet. Men Wizard gör en engagement här på tredje nu från en annan vinkel. Och denna gången är jag nästan helt säker på att han får ner tredje CS. Och får han det, då kommer Hellhammer nog omöjligt kunna stödja så himla mycket production som han snitt upp i sin main på bara 2 baser. Och framförallt när mainen håller på att minas ut. Den här snipen var otroligt viktig. Och jag undrar vilken reaktion det genererar från Hellhammer. Blir det någon form av engagement rätt över nu, all in, och det ser ut så, va? Och han väljer att gå mittenvägen, får Wizard upp en bra konkav, så det är nog väldigt svårt för Terran att engagea uppåt där. Mm. Han måste identifiera att det där Terran är på väg, och han ser honom nu i alla fall. Han har ju en changeling med,
Han pushar ner på rampen. Tanksen är inte siege-ade. Files på tanksen. En tank faller, det är väldigt bra. Det är helt rätt att backa ur där, för att han vill inte stå i choken där med fyra tanks står siege-ade. Och jag tycker att Wizard gör ett otroligt bra jobb. Han stressar liksom inte fram någonting. Han behöver inte ta en engagement, han kan vänta. Men kolla så smart, han har ju en changeling. Han ser om att tanksen är osiege-ade och han väljer ta strid. Han jagar vårt Hellhammer nu för att döda tanksen. Vi sätter han tanksen kommer hans armé bli otroligt stark in i midgame när hans upgrades kickar. Han har plus ett och Carapace är på väg. Får se, Wizard spelar väldigt, väldigt bra, kan jag tycka. Otroligt bra, jag tror en gång han hade kunnat avsluta matchen där, tror jag, men han respekterar motståndaren, han vill inte göra dumt misstag och det är helt rätt bättre det här än att råka förlora gamet om det är osäker. Mm. Han väljer att stanna kvar på Roach Ravager och han kommer antagligen maxa ut på det. Han har ju sin Infestation Pit ute, som du säger, Hiven är färdig, men ingen högre tech än så är ute. Man hade kunnat förvänta sig kanske en Ultralisk Cavern. Ja, men grejen är att han har inte så stark ekonomi, det är väl det som är lite problemet i hans spel just nu. Han har inte fått upp sin tredje, han har ingen fjärde på gång, mineralerna i mainen börjar ta slut och nu har han även en dropp på väg mot sig, så att... Ja, det är ingen vilken dropp som helst, det är en double biodrop här med plus 1 plus 1 och den kan göra skada om den inte identifieras, som sagt. Där är en rätt svår ekonomi för Wizard just nu, får han eller då får han i två stycken, men ifall det räcker riktigt för att hålla ner Wizards ekonomi. Nej, han har bara kunnat dra nu, så nu leder han i alla fall i Workers, det är alltid något. Och det kan, han förlorar en av medverkare från Sporen och Queenen, och han förlorar den andra också med Filesen, och Queenen överlever. Det kunde inte varit mycket bättre för vår Zerg-spelare, och samtidigt bakom detta så tar han och dubbelexpanderar. Vad gör Terran? Han pumpar med, han har gått in i Liberators och Liberators är det rätt val i mot Roach Ravager. De kan ju zona bra, men tre files dödar ju dem rätt så lätt. Ja, det är bara positionering som gäller där då. Bra positionering, så kan du suga ut rätt många files på den så slipper de träffa bio. Om du splittar korrekt så kan det nog gå. Men än en gång, jag tycker inte att en engagement för Terran i mitten här är värd att göra. Så han borde gå runt, ta lite mer yta kanske. Och framförallt inte engagera på creep från low ground. För Zerg är redo, som vi ser här, han ser allting, men hinner Bion upp. Dock från siege fire range. Så han måste backa Terran. Jag får bara kolla hur det går i engagementen, han vill ju lura ner. Ja, och går hela för långt upp där uppe så är det också plus 2 Road to Ravager med Infestors som har Fungals, och en bra Fungal och lite Biles kan ju vinna matchen. Vår sökspelare är maxad och han har en väldigt bra konkav, eller han backar lite, jag tycker att det är något han är aktiv och kan se vad han väntar på vårt Terran-spelare. Han tar inga onödiga risker. En Fungal får tre Marauders i alla fall. Det är en bra trade, lite gas som försvinner. Ja, det här är ju en sån här, vad ska man säga, dead point i mitten där ingen vill riktigt stå där. För att går Bion upp så blir han dödad av Forrest Bile, så går Zergen ner och så blir han riktigt sprängd av de här tanksen. Så att de kommer nog stå här och titta på varandra ett tag, en till changing går ner för att kolla läget. Men Hellhammer är redo och tar bort den. Han är medveten om det hela. Oj, oj, oj. Sakta men säkert, det är lite som spunt här, va? Det är lite som ett år senare. Men nu kommer Fungalsen, kolla nu Fungalsen, nu kommer Fungalsen. Åh! Han får sjukt mycket och bajsen får dem också direkt. Han borde kommit att han dödar jättemycket nu. Tanksen är där också, har en ekonomi för att följa upp detta. Fler Fungals går ner. Jag tycker att det är en riktigt bra trade för vår kompisspelare. Han dödar all bajs. Han har ju väldigt mycket resurser, det är bara till remaxen nu. Han har ju fem hatches uppe och det är bara till att utnyttja alla resurser han har. Det finns ingen bio för att tanka de här tanksen längre och... han har ju koll på det. Jag väljer att gå en kontring. Jag tycker det är helt rätt. Han kan inte döda tanksen när han kan liberate sin arenan. Och den här tredje är helt oskyddad. Han väljer att backa igen. Han drar tillbaka. Han blir lite rädd på de här tanksen. Jag ska väl ärligt säga att jag är lite osäker. Det är ändå 5 tanks plus 1 och det är 7 liberators. Och där är inte sådär jättemånga rampers. Det morfas några mer nu. Och Bio kommer för att stödja det och vad som helst kan hända, men... Roach Ravager kommer riktigt tätt in på, han måste committa när han gör något sånt, för att annars förlorar han för mycket med att bara poka fram på det viset. Jag tror att
Han är lite rädd, han vet inte vad han ska göra riktigt. Man får tank efter tank och nu är det faktiskt bara en tank kvar. Yeah. Så det är väldigt bra för oss. Och med några bra files kan han döda alla de här liberatesen också. Så att han måste, han kan ta fighten nu, kan jag tycka. Men han dödar de sista tankarna bara. Och nu är det bara liberators. Det är bara liberators kvar och jag hoppas att José utnyttjar det här nu. Och det gör han, kolla, nu kommer liberators falla och det är mot Terrans bio. Och nu har José alldeles för mycket. Ytterligare en liberator faller. 3-3 är på gång för Terrans spelare. Man har inte en vidare ekonomi han heller. Och det är dags att flytta lite drones på sina baser. Flytta runt. Supplyer med en dubbla för vår Wizard och kan ta matchen 2-0 till kompisklanen. Jag tyckte, med tanke på att Terran-spelaren förlorade sin tredje så tidigt och var tvungen att göra den pushen, så vad kunde han gjort bättre? Var Terran-spelare. Förutom att alltså, det kanske inte var så klokt att vara precis där han var, där i mitten, du vet, mot Biles. Han kanske skulle pusha på kanterna, men vad hade varit bättre? Att droppa mer, eller vad hade du gjort? Ja, alltså, Terran låg fruktansvärt efter att tredje setan snipades. Han valde att gå rätt över, det var helt rätt sak att göra, men jag tror bara att han gick på fel ställe. Hade han gått runt bara, så hade han fått en mycket bättre engagement, för han försökte ständigt engagea från low ground på creep dessutom. Det är inte så effektivt för Terran. Nej. Någonting jag tyckte vår sökspelare gjorde väldigt bra, det var ju att han inte tog fighterna när han inte behövde ta dem. När han väl tog fighterna så backade han lite för tidigt dock, men han var ändå väldigt passiv och han tog inga onödiga fighter, och det tycker jag var väldigt kul att se från en guldspelare. Ja, båda spelar väldigt högt. Jag tänkte säga det under matchens gång, men jag fick aldrig riktigt chansen när jag upptäckte det. Och det var att Hellhammer, Terran-spelaren, han, alltså för att vara gold-spelare, tyckte jag han hade sjukt bra makro. Han slängde upp precis rätt amount of production vid rätt tillfälle. Och jag tror att hade inte José Wizard då fått den tredje CS:en där, så hade det kunnat bli riktigt farligt. För att Hellhammer hade en riktigt bra produktion uppe. Med tre basekonomi hade han kunnat pumpa ut fruktansvärt mycket bio på kort tid, och det var nog nyckelmovet där från Wizard att få ner den tredje. I alla fall 2-0. Yes, till kompisklanen. Väldigt kul att säga att vi öppnar så starkt. Men nu blir ju, vet du, nu motståndet också högre. För nästa match kommer vara på Invader, och då är det, vet du, nu Platinum-spelare som spelar. Och vilka det blir så får vi se alldeles strax. Så vi tar en liten paus i alla fall. Tycker du inte det? Yes, vi kör på det. Ja, det gör vi. Ses alldeles strax, alla ni som kollar.